Hallå, hallå, god dagens! Välkomna till Farming Valley! Bara för att påminna så är det ett modpack som är typ som Stardew Valley där man farmar och skaffar kor. Och jag har tänkt att skaffa får. Fåren skaffar man här inne, men jag tror inte han har öppet än. Han vill ha mjölk förresten, den här lilla Jim. Så jag tänkte att man skulle ge en mjölk. You done a fine job there. I have some additional advice for one of your animal like to be outside when it's sunny and inside when it's rainy. And also to breed your animals just by a miracle potion. Ja, det är bra. Okej, okay, nice. Så nu har vi visat att jag har mjölk. Och han har inte öppet än, nej. Just det, när öppnar han? 10-3 måndag till lördag. Okej, okay, så sista dagen är imorgon, den lördag, så är det dig. Så jag tänkte så här. Jag ska sova och sen ska vi köpa typ får. Och vi ska även gå ut hit bort till ett litet tempel och kika vad som finns där. Det kanske finns skatter man kan sälja, jag vet inte. Men vi tar och sussar lite. Som vanligt varje dag så måste man ju vattna sina grödor. Titta här, jag fick large milk förresten av han. Det var ju schysst, den kan man ju sälja. Och här har jag bytt ut grödorna. Det här är ju lök nu istället, för det har ju blivit sommar. Mina andra grödor som var gurka, de blev förstörda faktiskt på sommaren. Av någon anledning, så att de dog. Hela den stora skörden dog, så nu kör jag lök istället. Så det vi har här är lök och vete. Och zombies under marken. Och vet jag att man får bra betalt för. Så, då var allt vattnat. Då ska vi bara och kika lite på tuttis. Oj, det var segt att få ner den här potatisen. Åh, vad segt det var. Och nu är det sista. Får jag ner den i magen? Får jag ner den här? Det vore gott. Åh, så gott det var. Det var svårt att trycka ner den sista potatisen i käften. Men vad gör du här under? Hör du? Med mitt träd. Ja, och hör sen. All right, vi tar och säljer av lite shit här. Ska vi ta och sälja av mjölken kanske? Vi kan sälja av all mjölk vi fått. Jag har ju lagt dem här inne. För jag vet inte om man ska göra recept med dem. Men vi kan ta och testa och sälja av dem. Och nej, man kan inte dricka dem här. Man högerklickar, det händer ingenting. Så vi säljer av mjölken här då. All right, då ska jag ha med mig lite käk också. Vi tar några cooked pork chop. Kyckling skulle vi kunna steka. Vi tar med ett bröd. För jag ska bara påminna om att man måste variera maten hela tiden här i det här modpacket. Så då står det not eaten recently på de här. Det betyder att jag inte ätit dem på längre. Så, då går vi och letar efter det här templet. Och jag tror det bara var här borta. Här, bakom grönskan. Bakom det hackiga stället här. Jäklar vad rykte. Inga onda fiskar. Nej, vad bra. Då sticker vi. Jag tror att det hackar här för att den laddar upp en ny liksom värld här. Nya chunks. Men det kan också vara att det här stället är väldigt laggigt. Så får ta bort lite grönska och till en björk som är mitt i vägen här. Oh, ett birdnest. Pinnar, feather och skit där. Okej. Okay. Ja, vi sticker. Jäklar vad det hackar. Oh nej, är det sån här man måste... Oh, det här ser hemskt ut. Det här ser... Ja, vill man hoppa ner här? Vi hugger upp lite. Oh, hej. Hej, sa jag. Nej, dum spindel. Dumt lagg. Okej, jag måste ut. Så här var det hål rätt ner, det var ju trevligt. Så en äcklig spåner där också. Den vill vi nog ta sönder ganska fort. Ska bara lura upp dig. Vänta, jag inte hoppa på mig. Nej, men du är så dum mot mig. Och så rycker du så det inte går att slå på han. Nej, men är den till? Nej, men lägg av, du har ju jättemånga ögon. Iron chest plate leveled up. Ja, vi ska skjuta ihjäl den här. Yes, okej. Okay. Första steget klart. Jag håller på att dö på kuppen. Men det är väldigt spännande när det är sådana här grottor tycker jag. Dungeons överlag. Särskilt om det finns loot. Så det verkar vara en labyrint här, det första man ser. Här var kista. Järn. Emerald. Ja, inte dåligt. Så går vi ner här då. Jag vet inte riktigt vad jag skrev upp mig för när jag skaffar farm. Två kister.
Järn. Det var ganska bra loot i de här. Kol. Five Rivers, en bok. Det är väl en sån här poetbok, antar jag. Gudrun, 6000 storms remain harshly. Okej. Okay. Vad är det här för myskoställe då? Det var ett träd mitt ingenstans. All right. Går ner ännu längre. Det börjar låta riktigt hemskt nu. Jesus, vad mycket zombies det låter som. Alla kommer välla upp här och mörda. Nej, men äckligt är det. Nej, du, nu kommer de här. Okej. Okay. Det var bara en. Jag vet att det var bara en, men usch. Sånt här vill jag inte hålla på med idag. Så hemskheter. Vi tar det, vi fortsätter den här gången. Men då har jag märkt upp här vart jag ska. Jag tycker vi tar och köper de där fåren nu. Som ni ser här hos Julef då, så har vi både blacksmith och mining hat att köpa, man. Då måste vi ha en massa sten och trä. Och jag vet inte hur mycket sten jag har samlat. Kan vi smälta upp en stack där kanske? Och en liten till där. Så får vi ihop typ 100. Och då kan vi faktiskt... Oj, nu måste jag kol i den här också. Då kan vi ju börja bygga någon av de där grejerna. Men det var får jag var sugen på. Och frågan är nu om vi ska... Det är söndag idag. Då har inte han öppet, va? Jag hoppar över lördagen helt här. Okej, okay, han säger bara blacksmith and a mine would be a great investment. Ja, jag håller med. The animal ranch is open from 10 a.m. Okej. Okay. Så jag har inte så mycket att göra idag. Jag skulle kunna ta och klappa kossorna som heter Pat. Det är systrarna Pat. De har fått en liten uteplats här om de vill gå ut. Så. Vi ska borsta dem. Ja, det gäller. Och så borstar vi dig. Så tar vi och matar dem och mjölkar dem också. Sen kan det vara så att man kanske kan mjölka dem två gånger om dagen eller en gång om dagen. Jag vet inte, men vi tar det här i alla fall. Så går vi och säljer av den här mjölken. Vi har fått en liten mjölk. Och vi ska ta hand om vår lilla köklung också här. Den har ju i och för sig en matskål. Den tror jag inte man behöver göra så mycket med. Det är bara att se till så att den har det bra. Så den får sitta på huvudet här och den kan gå runt lite med mig här. Jag har ju precis vattnat. Så vi tar och kikar här inne om det finns något kul. Man kanske kan köpa några grödor eller så. Den här säljer ju sånt, ja. Motorcyklar och skit. Det får vi ta en annan gång. Så fullt med kyckling nu. Hej, vad säljer du för något? Hon hade inte ens öppet. Så finns det någon längst upp. Hon var inte heller hemma. Alltså det... Oj, nu! Dör du, lilla hönan. Vi får gå ner igen. Ja, hon har flyttat ner dit kanske, Candace. Ja, hönan, du får vara där. Hur mår du? Du mår bra. Nice. Du hjärtade lite där, ja. Det är för att du mår bra. Candace hade ju de där husdjuren, men det, hon har inte öppet nu heller, nej. Hej, zombin! Så tänkte jag så här, ska vi ta och sussa lite kanske? Vi kan ta en sovardag. Medan vi äter en porkchop och dricker äckligt vatten som blir sjuk av. Nej. Nej. Nej, jag överlevde hela skiten. Nice. Nej, vi tar och sussar så det blir måndag så allting öppnar. Då har det blivit morgon igen. Vi kan se om Julef vill sälja någonting till oss. Vi ska först och främst kolla ifall stenarna är klara. Det var de inte. Vi har en stack. Räckte det till någonting? Det var lite trä också, va? 64 sådana av varje mining hat. Det vore ju trevligt att ha en mining hat. Har jag ens... Ah, dans, jag får gå och hugga lite. Men vi ska köpa en sån där. Och så ska vi fixa får. Jag lovar får hela tiden. Men jag bara... Går och gör andra grejer. Jag tror fåren är en riktigt bra inkomstkälla. Jag tror man får 100 guld per ull. Nämligen av dem. Mining hat, tack. Tack så mycket. Oj, den var stor du. Jag funderar på om vi ska ha den här någonstans. Hur blir det här? Vart går man in sen? Ja, men då kommer de hugga ut här säkert. Men den får vara här, tror det blir bra va. All right, Julef, kom och bygg. Varsågod. Nu däremot ska vi se. Har du någon får till mig? Sheep. 4000. Ah. Attans. Man också kan inte köpa det. Och köper lite cow treat.
få odla upp lite mer och så få tjäna ihop pengar. Så kossorna, ni får äta lite så nu ni blir vänner med mig. Så. Och så får vi bara samla ihop lite shit här. Nu tror jag att huset är klart här. Miners Wares, selling goods. Undrar vad det finns, jag har ingen aning. Shop. Okej, vi kan köpa mine floor, mine ladder, escape rope. Vad trevligt. En iron, oh, vad var det här? Borr. Ah, titta, railcraft grejer, immersive engineering har också. Och dynamit, safe dynamite, does not break blocks or hurt players. Jättebra. Och en backpack, ah nice. 25 000. All right, det här är jättebra grejer sen om man ska ner och mina, vilket jag ska. Vad har du i kistan här då? Lite järn. Oj. En lapis, ah, ja, schysst. Jag har varit uppe här i byn här uppe och bara lootat massa. Jag bara snott typ allt. Så nu ska vi sälja av, typ morötter hade jag i en låda. Och jag visste inte vad jag skulle göra av morötterna. Så jag tycker vi säljer av alla morötter jag har. Och nu ska vi köpa får. Så morötter och sen har vi stenar och så här, träklossar och sånt som... Ja, träklossar är inte, det är ju såna här branches, pinnar som ligger och skräpar. Och massa jäkla bär. 51 bär. Ska vi bygga en hopper till den här istället? Det är mycket smidigare att ha en hopper direkt in i den här. Plupp! Så lägger vi grejerna här. Jag tror det funkar så. Att aktiveras på mig. Yes, sen hittar jag även en guldingot. Så den ska vi ta. Lägger in det här. Där lägger man ju runt typ bröd. Så får man ett golden bread. Och det är jättebra mat. Man kan även lägga det runt morötter då. Men brödet är bra. Då får man fullt. Men vi kan ta det sen när jag börjar förlora mat och så. För jag tänkte lägga mig alldeles strax. Sen hittade jag även såna här. Wading boots. Jag vet inte om de har några särskilda abilities på sig. Simmar man bättre eller? Jag tror inte man gör det. Borde göra det istället för att man har järn på fötterna. Men det är nog typ samma. Ull hittar jag också. Det ska vi sälja av. Nej, det ska vi inte alls det. För det är inte den typen av ull som man säljer. Som man får från fåren. Nu ställer vi av alla de här grejerna. Och så går vi och sussar. Då får jag mer liv. Och hungerbaren åker upp. Och då ska vi se hur mycket vi har tjänat in. Vi har 2190 nu. Oh, 12585! Och jag har fått en kycklingkompis också. Tre kycklingar tror jag var här. Vad fina de var. Kan ha dem på huvudet också. Nej, men de sitter på min skalle! Vad så här är så söta kycklingar. Kolla, han har den i munnen! Men då sätter vi en till large egg på den här. Och så får den kläckas. Det tar väl typ 5 dagar eller vad det nu tog. Innan den kläcktes. Men nu! Kära tittare, nu ska vi göra det som jag har velat göra länge. Men vart? Vart är han nu då? Får killen! En riktig fårskalle. Är det du här uppe? Vad gör du där inne? Hallå där! Vad gör du? Jag ska köpa får av dig. Fast det kan jag inte göra. För dina öppettider är inte nu, nej. 10. Det är 2 timmar kvar. Okej, vi vattnar lite först. Men kan du sluta stänga och öppna? Det fanns ju någonting mer man kunde köpa av Julif. Var det någon mining-chauffräs? Det var en blacksmith. Och titta, har vi mining hill. Mining Hill, vi köper den. Vad kan det vara för byggnad egentligen? Aha, vänta nu. Kommer det spåna massa ores här? Nu sätter den i vatten. Nej, det kan vi inte göra. Får ha den här då. Här blir bra. Bakom allting. Julif, kom och väg. Det börjar ju tryta på mat också. Så jag hoppas jag kommer få den här kafeterian snart. I kafeterian får man dessutom gratis rent vatten. Och det är så nice. Men vad jag tänkte på, får var det. Nu har vi faktiskt råd att köpa får. Och där var du. Och du är öppet. Då köper vi 1 får. Och då får jag dig någon sorts lid här, ja. Är du fluffig? Men vad är det här? Var ska du bo då? Ska du bo med kojusarna så länge? Ni kommer väl överens, va? Jag vet inte hur man klipper dem. Om det är med en vanlig sax då, som vanligt. Sheep treat tar vi.
Och så matar vi dig. Ja, det var samma. Och så får du en treat. Bra skit. Okej, okay. Så om jag tar saxen här och sen högerklickar på fåret. Då, ah, där har vi ullen. Small wool, det är så det funkar. Så det inte klossar. Men de här ska man få 80 av, vet jag. Jag tror, det är 100 kanske det var. Men inte av den lilla kanske. Ja, det börjar likna något, Julif. Det är bra, du är duktig du. Korn tror jag är väldigt bra. Summer 10, så när det här är klart är det summer 25. Du köper dem, de är fan dyra, det är bra. Grass seeds, varför får man så mycket för de här? Grass, crysicle. Nej men corn seeds blir bra, vi köper typ ganska många, jag kommer ju få pengar snart. Vi köper typ 11. Dumma här att jag är hungrig när jag får äta det här så länge. Bara för att få upp hunger lite grann. För jag vill inte gå och lägga mig nu när jag måste vattna det här. Mycket att tänka på som bonde. Jag kan inte gå och lägga mig förrän jag har vattnat alla grödor. Jag måste äta zombiekött. Ja, det är helt idiotiskt. 10 674. Hoho! Det var inte riktigt så mycket som jag hade hoppats på. Men det är ändå sjukt mycket bra pengar som man kan använda till att köpa konstiga grejer med. Så nu ska vi se, vart är Julif? Han här inne eller? Här är han ju! Bygger klart det här. Är det klart snart? Nej, det håller fortfarande på. Vad lång tid det tar, Julif! Nej, måste du ta bort hela trädet själv? Du sitter och tar bort varenda... Ja, ah, okej. Okay. Ah, ja. Tack ska ni ha för att ni har kikat på Farming Valley! Vi har skaffat lite nya vänner idag. Såna här fina grejer. Man kan tyvärr inte sälja fjädrarna, märkte jag. Men om ni gillar det här, den här videon, så får ni gärna tumma upp den. Vi hörs imorgon hörni, i något helt annat. Så, hejdå!